guriga waxaan imid 2010kii bishii 4aad kowdeedii. Waxaan imid Stockholm. Waqooyi baa la ii geeyey. Kadib waxaan imid Gusum. Kadib waa damashqiq baan imid. 20 jir noo ahay. بما أنه أنا ما جاية أكل وأشرب ويعني جاية من بلد بحرب وجاية أريد أبدي حياة جديدة وطالما أنه فكرت أنه رح أعيش طول حياتي بالسويد فلازم أتعلم سويدي ولازم أدرس ولازم أكافح هو الانطلاق من مجتمع ضيق يكون أو صغير ويحط له أساس ليكون وينطلق أنا كنت من الناس اللي بديت في مدينة صغيرة واليوم ساكن في خامس أكبر مدينة في السويد. هاي يا هتر جمال يا يابا فليكتينغ سمورناري إيفان مشفيكس كومين يا يابا فرت إنتجريرا نيان لندا فليكتينغري اسمو أورتر سمت يا انجشيراتي اتوكرن انتجراكونس موديل som främjar sysselsättning och förebygger segregation och utanförskap som tyvärr råder i vårt land idag. I den här filmen har vi intervjuat nya anlända flyktingar som valt att flytta till mindre ort, som Valdemarsvik. Vad som är speciellt och fördelaktigt med det här så har vi låtit intervjupersonerna och prata med deras modersmål just för att nå så många som möjligt av vår befolkning. Alltså Sverige behöver inom framtiden någonstans 430-440 000 personer som ska ta hand om våra äldre. Och än för en sekund tro att vi ska klara det med personer som heter Svensson och Andersson i efternamn, det är bara att glömma. Vi måste ha hjälp här. Och det är en stor och viktig bit att man då börjar se flyktingar som kommer till Sverige som en resurs. För vi måste se det på det sättet, annars så kommer det inte att fungera. Jag tycker det är en plikt vi har att vi ska sätta dem i arbete så att alla kommer in så att vi lär känna varandra på rätt sätt också. Den första kontakten sker ju med Valdemarsviks kommun där de tar kontakt med oss. Sen hittar vi tillsammans aktuella lösningar för att skapa bra boendemiljö för de som vill bo och bosätta sig här. Så vår erfarenhet av det här samarbetet är att det är ett mycket gott samarbete och det fungerar väldigt, väldigt bra. På den orten vi bor och tillsammans med skola och kommun så är vi absolut för ett etniskt mångfald i kommunen. Det kan vara lättare för hyresgästerna på en liten ort när vi har kontor här med att de har en personlig kontakt med sin hyresvärd och de kan få hjälp med vissa praktiska problem. Jag tycker att det samarbete som vi har här som hyresvärd och till de nyanlända svenskarna fungerar väldigt bra och jag önskar att fler hyresvärdar kunde ställa upp på samma sätt. Vi har ju hjälpt när vi har ett man kan inni och ni kommer att kika i han väger kika och igri och ha bila vissa skål. Skål han har fått en inte dåsa och kål en ju ge jag och ha vid och ena bila och där. Kasama waxaan ku yiri aniga qof wayeeda baan ahay duq baan ahay bin khonaar yaan doonaya markaas wuxuu igu jawaabay maadaama mashiik markaa timi waxaan noqotay gabadh yar oo 18 sano jirtay anoo yaabsan baan tii bilaabay guri baan dhisay wada soo dhaweeyay iskool baan tagay suu sheegay han leegarkii 18 jirka ilama aha inay wax samayn karaan gabdhihii yarka ah inaa annan ahaan aan samayn kan taasna waxa lagu xamdinaqaya ilaahay subhanahu wa ta'ala. Vi ser ju alla de här människorna som kommer som vi, de gör ju ett inslag i vår bygd här som vi inte är vana vid och har man bara ett öppet sinne och vågar att prata med dem så är det ju som att prata med i stort sett vem som helst. De har bara en annan kultur med sig. Och är man lite nyfiken på den kulturen och vågar ställa frågor och bjuda in så är det en jättestor fördel.
Vi har skapat ny bekantskap med en flyktingfamilj som bor här i Valdemarsvik. Vi har blivit som nya goda vänner. Vi har utbytt erfarenheter och vi har fått inblickar i varandras kulturer som vi två inte visste så mycket om tidigare. Vi har ju fått dela med oss av vårt land och våra kultur också till dem. Så vi har fått byta väldigt mycket, vilket är väldigt bra. Bra erfarenheter för båda. Vi har visat dem runt i kommunen lite grann. Mm. Vi har testat på eritreansk mat och vi har även delat med oss av lite svenska maträtter. Ja. Det var inte så mycket variation tyckte de på våra mat. Så. Jag har ett år i. När det handlade i Jemal, när det var kava i Romani. När det var restaurant i Jerusalem. När det var Abzi en praktik i det jämre, så att det var praktik i det. Så att det var det som Mario Bzebal, kretor i Sarihe. Det var ju, och kom in i Abzi Militas restaurant, så har han det, för att han fick det. Nu var lite myrti, för att han fick det. Det är att han nu. Nu skulle han inte man i en kvarman, då så här kizin. Han sa, så på gärna fick det, men tajsa var jag sina som att säga. Emika waxaan dhigtaa iskuul ka soo tashabeen waxaan ka dhigtaa SFiga waan dhameeyay laakiin imtixaanka yar baa dhameeyay sideedaad sheet u dhigay imtixaanka kale qofkuna wuxuu u fiicayay marka uu wadanka ku cusub yahay inuu kamuun yar doonto waayo kamuunka yar si fiican buu ku ilaalinayaa si fiican buu ku dhiirigelinayaa oo ku caawinayaa ka weyn laga yaabo inaan caawinimo ku heli weydo ama dadka ay ku badan yihiin laakiin kamuunka yar markaad degan tahay si qofku markuu cusub yahay wadanka tixgelin gooni ah la siinayaa si gooniyana waa loo caawinayaa anigu taasaan ku doortay waayo ki banazar ma chiz khubi ki dar murad shahrai raza ast yaki muhajira kullan na faqat mukhtas zirasin na muhajira kullan rahat-tar mitanand varid جامعه سویدنی ها شوند و با راحت تر رابطه برقرار کنند و در همچنین است که خود سویدنی ها مردم سویدنی میتونن راحت تر با مهاجران رابطه برقرار کنند و با راحت تر یک جوری با یک پارچه شوند. Det finns väl ett antal samarbeten som man kan uppmärksamma och framförallt så skulle jag vilja titta på idrotten tycker jag gör en viktig insats när det kommer till integration. För en sak är säker, något som internationellt så är det till exempel fotboll. Ofta säger så att vi måste ju få dem att vara med oss i omklädningsrummet och sånt. Oftast är det så att de kliver in och så är de tillsammans i ett omklädningsrum och pratar med varandra för att de förstår varandra och allting. Så språket är ju det, men och när vi spelar matcher, då måste alla vara med på samma ställe. Det fungerar inte annars. Om man jämför Valmarsvik med Norrköping bara. Så i Norrköping finns det ju invandrarlag, de tyr sig ju till varandra då. Här blir det mer att här är de ju tvingade att söka sig till oss. Och då faller det sig naturligt. Och så kommer det sådana här som Esan här då, som är riktigt duktig och har spelat kanske inomhusfotboll bara. Så, och det märks. Han är väldigt teknisk. اینجا که آمدم یکم سختی های در مورد ای که بتانم ارتباط برقرار کنم با جایی که هستم با مردم ها چون از جایی اومدم که خیلی ارتباطاتم بالا بوده زیاد فوتبال بازی کردم و دوستای زیادی داشتم ولی اینجا کسی رو نمیشناختم وقتی اومدم خیلی مشکلات داشتم برام سخت بود تا دوستای پیدا بکنم قبل از اینکه ما وارد برنامه های درسی یا کاری در سویدان بشم یا بتونم حتی زبان یاد بگیرم ورزش بوده که مرا جامعه اینجا آشنا کرده و الان من بیشترین دوستایی که دارم از فوتبال دارم تا اینکه مثلا از همسایه ها یا حتی کسی دیگه داشته باشم ett projekt som jag tycker är intressant det är ju flykting söker bonde
Det är sån här nytänk, lite grann utanför boxen som jag brukar säga. Det är viktigt att tänka utanför lådan ibland. Och jag tycker det är ett roligt projekt som tydligen har haft en god framgång. Vi har ju egentligen inte hållit på så länge med de här grabbarna nu, men de kommer mer och mer in i det hela. De sätts igång med, som de håller på med nu, då, en trimmar gräs inför midsommar och vi börjar att tvätta maskiner. Jag tror att invandrarna har lättare att tillgodogöra sig vårat samhälle om de kommer närmare. Och det gör man nog lättare ute på landsbygden, oavsett var det är i Sverige. I städer så blir det mera att man drar sig till sina egna och då kommer man aldrig in. Då får vi aldrig kontakten med varann. Ja, vi tycker det har funkat väldigt bra. Vi har ju haft två stycken då i taget och vi är ju två bröder och vi har ju bildat som arbetslag och de har fått deltaga i arbetet. De är väldigt kvicklärda och utbildar ju hela tiden och försöker med språket också. Och sen är det mycket fackuttryck och sånt som är lite besvärligt, men det är sånt där som kommer. جاك يوسف من مواليد سوريا عام 1970 أتيت إلى السويد في 1/6/1988 المكتب تبعي صار له 14 سنة من عام 1999 تم افتتاح المكتب في مدينة نورشوبينغ وكان هاي آخر محطة لي في حياتي العملية حاليا الشخص اللي ينتقل لبلد جديد يكون عادة أعمى ف إذا حطيت الأعمى في بلد كبير فرح يكون من الصعب عليه إيجاد طريق الصحيح. أنا واحد من الناس كنت جيت في البداية قبل ما أنتقل لمركز المهاجرين عشت في ضيعة بيت واحد سويدية وعملت عمل تدريبي عند مزارع. عند المزارع هذا حطت لي الأساس لألي لحتى يوم اللي انتقلت على مركز المهاجرين كنت أحكي بعض الكلمات باللغة الفلاحية فكان كمان أساس قوي فكمان حالفني الحظ يوم اللي انتقلت على البلدية انتقلت على بلدية صغيرة فبلدية صغيرة هي اللي يوم خلتني أحكي هاللغة السويدية وخلتني أحصل على في المستقبل أنه أقدر أحصل على مستوى لغوي على مستوى الجامعة في السويد. هذا وحن سكوركي واندمي صبحي وان صبحة هوري الوتا نو شوبين بان إمادا وحن كشغي نيلي يراه كامل توريت وحي ليدا هاي كافاتيريا ليدا هاي وحي ليدا هاي بوتيغة ليدا هاي نيل دوكان وفاشين يهيدي يوحاسي لوغدو waa meel aad u wanaagsan sideed saayaan shaqeeyaa waxaanu ku noqdaa badi mashwiik anoo awal cadaadi jira hadda laakiin waa la qabsadayo aa ka bilowdid sida intaanta dukun ku jirt labada san u horeysa inaan meel yar duqada aa ku baratid caruurtaadii aa geysatid aniga waxaan ku waaniyanayaa dadka caruurta wada caruurta yaryarka ah inay tuulo ka bilaabaan labada san u horeyso kabacdii waa xor meesha rabaan in maxaa aadi kara laakiin haddii aad rabtid in Australia ama waddanka aad joogto oo aan wax ka qabsatid waa inaa marka hore tuulo yar degto kamuunada yaryar kabacdiina aad wax ka baratid si aad luqadda ciyo u baratid kabacdiina aad u shaqaysid aadan markasta ciyar u qaadan laakiin xagar markaad degan tahay qof wad ka tirsan baa tahay meeshii oo haddii tusaale la soo qaato iyo haddii la rabo in wax la sameeyo lagu yeedhayo fikraddiina adiga lagu weydiinayo nabadgelyada aad ku hiraysid gudihaaga lama jirsanayo madmad aniga aad intaan ilaawo ayaa albaabka furan aan ka tagaa subax ninkaan soo kaca arkay albaabka furan isbuuc dhaweyd waxaan ku dhaafay taleefankay waxaan ku dhaafay baska hadda wadi makaan wacana waan xiray marka meel waxaa loo baahan yahay caruurta agaystiin meel wanaagsan oo saf ah oo dad fiican joogaan oo dariiqyada markaa maraysa lagu salaamayo ee lahayn ma taqaanaa dad iyo waxaas iyo
وأكل كتن كل يوم piece of mind مسكحة ذا لكن واحد أنتوا أم أنا ب أنا كم إيه وعروتين إلى واحد كمرينا أنا وزن كم نبضنا ما أدري Jag gick igenom Samarisa för 20 år sedan. Som ny i Sverige valde jag att flytta till en liten by i Norrland. Där träffade jag vänner för livet. Jag byggde upp mina integrationsmuskler. Jag kände mig så stark som ett lejon. Jag kunde öppna de stängda dörrar i samhället. I Afrika ser vi hellre att vara ett lejon i en by än ett lamm i en stor stad. Hej då! Alla för integration! Integration för alla!